Hej och välkomna till biblioteket i Rebbe-Tuaröd. Och idag ska vi eh, hålla tal, höll jag på säga. Det ska vi inte göra, men vi ska prata om ett tal. Eh, ett eh, berömt tal, och då menar jag inte heller siffran, utan jag menar sånt som man... När man orerar om någonting, helt enkelt. Eller hur, kära kollega? Ja, och det är inte vilken orerare som helst som höll detta tal, utan en mycket vältalig och smart man. Vid namn Abraham Lincoln. Ja. Den gamle presidenten. Var han smart? Det, det, det var han var åtminstone... Ja, han var ju lärd i vart fall. Han var ju advokat ja. också, så att han behöver ha varit hyfsat smart. Det var en, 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 en bildad man, kan vi nog antag. Ja, det kommer vi att märka. Det märker vi i talet och kommentarerna kring det som vi kommer till sen. Han har uppenbarligen läst på för att vara på den tiden. Ja, och talet i fråga är ju då, eh, eh, jag vill säga, vad heter det på svenska? The Gettysburg address. Gettysburg-talet. Ja. Typ. ja, det lustiga med talet är att det är bara jag tror, 19 meningar långt. Så. Ja, det är inget långt tal. Det är, det, inte. Det, är inget, det är inte som de här latinamerikanerna som ska stå och prata i 6-7 timmar. Nej, det är att det här ägde ju rum då, för att gå direkt på det. Ja. När de invigde en kyrkogård efter slaget vid Gettysburg, kanske den mest blodiga historien i amerikanska inbördeskriget. Ja. Det dog typ 30 000 pers, eller det blev skadade och dog på bägge sidor. Ja. Och presidenten kom dit, det var en hel... Det liksom, hölls av en annan kille före som höll tal i typ två timmar. Ja, Han var som en känd och det, var, det var musik och det var präster. Och, och så kom Lincoln upp där typ den 2,5 meter lång och pratade i typ, vad kan det tagit? Fem minuter, kort. Ja, ma max talet, eh, när du lyssnar på det intalat så är det två minuter och 40 sekunder i genomsnitt ungefär. Jag tror han, jag tror han, lär, han lär ha talat långsamt. Och ja, men då, de, de är långsamma, äger. de är jättelångsamma, de här talen på, ja. på nätet. Så att jag tror inte det. Max fem minuter har han, om han inte står och pratar runt omkring, alltså själva talet. Mm. Så att säga. Ja, det är lustigt att det är lite oklart exakt vilket tal han höll. För att... Det finns typ fem olika versioner. Mm -hmm. Varav en anses vara mest uh, akurat för att den är signerad och daterad av Lincoln själv. Ja. De andra skiljer sig inte så mycket åt. Det. De utelämnar gud några stycken på ett visst ställe och sådär. Men exakt vad han sa inte hundra Men befinnelse. borde det inte finnas samtida tidningsreferat eller någonting sånt där? Jo, de skiljer sig lite från tal och hans också om något ord. Ja. Men i stort sett, det tal vi har lyssnat på är, eller läst är nog korrekt hyfsat. Ja. medel utan gud, så att säga. Ja, mitt inhöll Gud när han nämndes. Det, det, är det finns han. inga inspelningar dock. Ja, precis. Nej, det, det kunde ha funnits inspelningar, tror jag. Visst hade man väl ljudinspelning på 1800-talet? När, äh, när kom de första? Det är de här vaxrullarna, tror jag. De första inspelningsgrejerna. Fonograf, här, eller vad det heter. Ja, det, det här var ju 1863, så det är inte Kanske. Helt ont. Kanske att det fanns någon... Jag ska det finns ett mycket. känt foto i vart fall, när man knappt ser han bland en massa soldater. Och ja. Så att. Ja, precis. Men, Varsågod. Men det, ja, vi kan, jag tycker du som har lite bakgrund i retorik kan nog uppskatta det talet. Det gör jag. Det är ett snyggt tal och det jag tycker är väldigt snyggt det är ju det som stryker mig alltid så väldigt medhårs. Det är att det är inte speciellt babbligt. Det är väldigt rakt på sak, det är ganska konkret, det är, det är väldigt amerikansk och jag gillar den amerikanska, alltså väldigt direkt i poängen utan en massa jidder. Det som kan vara drygt med amerikaner är att de ska nämna Gud och Jesus och sånt alltid. Men, men om man stryker den biten så är det talet väldigt snyggt och väldigt tydligt och väldigt uh, utan svamm. Nej, jag men, ja. Han har ju, han där ju har blivit inspirerad av alla möjliga håll. Bibeln, ett grekiskt mm. tal som någon kille höll i Aten för typ många tusen år. Ja. Och ja. diverse andra böcker och tal som hölls i eller kring den tiden etc., etc. Det märks att han är påläst. Precis, jag läste och såg att han blev blandad bemött när han, när det, ja, av det här ja, talet. Herregud. Herregud. Vissa tyckte inte alls om det, vissa tyckte det var ett banalt tal och så vidare när det kom. Men nu i efterhand så brukar det ju framhävas som ett av de snyggaste talen som har skrivits av någon. Så att, ja, det var ju över... Vad ska man säga, politiska gränser. Vilket det är lite förvirrande. För att på den tiden var ju demokraterna liberala. Vad heter det? Ja. Tvärtom. Precis, de det var ju någon stora skiftet. Ju ja, precis. Ja, det är tidigare än så. Ja, jo, men just då hade de ja. inte bytt. Då. Nej, men precis. Så att på den tiden var demokraterna de som tyckte om äh, afrikanska slavar och sånt där. Så att, ja. Typ. ja. Ja, nej, det, det är ju lite... Alltså politiskt är ju inte Linken äh, lätt att... Med våra mått mätt och placering kanske så att säga. Han var ju... Nej. Ja. Huruvida han vill... Han förbjöd ju slaveri. Eller han försökte i vart fall, det tog ett tag innan de kickade, ja. man så. det kickade. Men huruvida han gjorde det för att han var en människovän eller för att det var praktiskt, det återstår, så att se. <laughs> ja, det, det är lite oklart vad hans motivering var. Hur god jag... Ja, det, liksom. alltså, det är väl så enkelt att det är inte en grej som eh, talet, eller förlåt, eh, hela allt det handlar om. Det är ju mycket grejer. Men jag vill ändå understryka, jag tror att en stor grej är slaveriet. Alltså det är, och inte för att eh, Nord nödvändigtvis var de så himla nobla, men för att man, man insåg väl att omvärlden och alltihopa sånt, det blir ju svårt att upprätthålla som enda landet i väst som då hade slaveri på det viset så att säga. Eh. Ja, alltså det finns ju brev från den tiden som pekar där sydstatsguvernörer och sånt där säger rakt ut att eh, de parafraserar att institutionen, slaveri är skitviktig för oss och ni kan skita ner Nordtipset. Det är väldigt viktigt mm, i kriget. Det är och, inte den enda anledningen. Sen nej. var vi Nord på att industrialisera sig mer också behövde mindre slavar, rent, rent krasst cyniskt. Ja, att, eh, och, och, och Syd, jag tänker mig att man var väl väldigt orolig att Syd skulle just eh, lämna unionen. Eh, och då var ju det här ett av grejerna, att man ville sätta dem på plats. Eh, angående, allting, angående allting som har att göra med detta. Och de, och de, här, ja, det... ja, de här grejerna lever ju kvar än idag, kan man ju lugnt säga. Det är ju inte direkt så att... <clears throat> nej, precis. Jag tänker när Martin Luther King höll på med, du vet, de skulle ha in svarta i skolor och så, då vart det ju ja. ett jävla liv. Och det var bara, vad blir det, 70 år sedan, ish. Ja, men det, är ju, det, det här är ju en sån grej som jag ibland tänker på. När man får skildrat i, i skolan eh, amerikanska inbördeskriget så är det ju, nämner man ju slaveriet och så nämner man, ja, och sen så vann norr och så blev söder med segrat mm. och, och sen mm. så var, var det slut med slaveriet. Eh, ja, fast det var det ju inte. Det var ju, segregationen fortsatte ju fram till 1960-70-talet. Alltså det var ju ja, inte, ja. Det, det, fann, det var ju inte på något vis egentligen slut med någonting. Eh, och än idag är ju ett spåren rätt tydliga med att det finns ganska ibland sådana här Nere i Missouri och sådana här ställen är det ganska mycket rasism inbyggt i systemet överallt fortfarande. Även om de inte får lov att öppet diskriminera och så vidare. Så. Nej, Jaha. fan men det, slutet. Jag menar... Slutet, det finns ju till och med intervjuer med den fista slaven. Som inte finns inte allt många år sedan, tror jag. Nej, så. nej, nej, nej precis. Och sen, ja, precis. Och slaveri är ju på inga vägar alls borta. Det finns ju fler slavar idag än vad det någonsin har funnits. Jag såg siffror, det är ju... Antalet slavar i världen idag är ju vida högre än de var under, uh, under den här tiden. Det är ju... Ja, jag menar USA. Men ja, det, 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 det stört, nu har slaveriet flyttat till uh, delvis Afrika och delvis Östasien. Det Arabvärlden. Ja, och i Indien. Det finns sexarbetare överallt. Så att, och det är ju sexarbetare de är idag i regel. Eller står och jobbar i sweatshops någonstans. Eller, eller bygger hus i Arabvärlden. Ja, USA har jag väl fortfarande slav. en hel del människor som man kan betrakta som kanske inte har Helt, helt fritt och bra, menar, illegala eh, eh, mexikaner och så. Ja, precis. De har väl inte alltid det så lätt i, i, i USA, kan jag tänka mig. Nej, och dessutom äh, finns det ju tillägget att inlåsta är väl fortfarande bara. Alltså, fängslade personer har ja. mindre rättigheter här för mig, i konstitutionen. Ja, de har väl inte rätt att rösta, har jag för mig, till exempel. Så att, eh, ja, står, det, det står ett undantag, tror jag, till och med, i den här emancipationslagen att detta gäller ej fångar, typ. Nej, jag precis. Ja, nej, så det finns väl lite, det finns lite grejer kvar att jobba med i världen kan man ju säga. Men ska vi ta talet lite? <laughs> ja. jag, tycker, jag tycker strukturen är fin. Han börjar liksom med den här klassiska Four seven years ago. Ja. Lite så här, han etablerar var vi befinner oss, vad vi ska göra, det vill säga inviga kyrkogården. Och sen går han in på att vi kan inte egentligen helga kyrkogården för att det har de gjort med sitt blod. Vi kan inte säga något om det liksom. Ja. Och sen går han över till... Mm. Vi måste fortsätta slåss för, ja, det vi slåss för att uh, ett, ett fritt land, uh, den klassiska slutet, of the people, by the people, for the people. Mm. Så det är liksom en, det här har hänt, här är vi nu, hit ska vi, kan säga. Ja. Klassisk retorik, eller? Ja, det är ju klassiskt i den bemärkelsen att då kanske man skriver sig komma ihåg att han är ju den som delvis är först med många av de här grejerna och sen har det använts av många andra för hans grejer har ju återanvunnits av många andra politiker i politiska mm. tal och så vidare sen efter så att, eh, Jag skulle inte säga att han direkt tog en massa från en massa andra för på den här tiden var det ju lite mer ideal att man skulle hålla lite mer grandiosa tal kanske. det alltså, att jag hittar en, han kan ha blivit inspirerad av ett tal av en gammal grek på typ, mm. ja, när de var stadsstater som hörde en liknande tal. Det finns, han pratar också om att vi kommer härifrån, vi är tenare, vi är ja. fria, hurra liksom. Ja, ja, alltså gammal klassisk retorik från Rom och sånt är ju ganska, den är väldigt eh, rakt på sak också. Den är inte så mycket mm, Alltså, det är inte så, den är inte så ordrik alltid heller. Den kan vara väldigt nej. konkret och tydlig, därför att det är, blir du för ordrik så blir det ju ofta så att poängen går förlorad i koncentrationsförmågan, kan man ju säga. Det är ju därför det är sällan är speciellt bra att stå och hålla långa, flera timmars tal, därför att folk slutar lyssna. Det har ingen tydelse hur bra du är det på att stå där och vara karismatisk. Så det, är, nej, nej, det är ingen vinnande nej, grej att stå eh, som Castro nej. gjorde i, i sex timmar och hålla tal. Det, sex det, timmar. sex ja. timmar höll han något tal, politiskt tal en gång. Det, det, är, det Jag antar att man var tvungen att sitta kvar också. Ja, ja. Det är oabsolut. Det var, ja, det, o, absolut, var det nog det. Det var nog inte frivilligt att lämna det. Utan jag kan tänka mig att eh, även om du inte har någon koncentrationsdiagnos och så vidare så är det Efter en, ja, två timmar tror jag att det är, Man tappar nog en del av stinget och lyssnar vidare. Du, jag skulle bli uh, kissnödig som en, en stor elefant. Ja, ja. två ja. Nej, det, det är helt absurt. Nej, så på det här viset tycker jag det här är, det här är ett perfekt tal. Jag tycker det är också coolt. Uh, han börjar ju med det här berömda då, Four scores and seven years ago. Vet du varför mm. han gör det? Jag har läst att han fick det från någon bibelvers som pratade om... Ja, four, men skor. varför han väljer det liksom? Antagligen för att han vill återknyta till Amerikas historia av ja. frihet. Presumably. Han vill ju göra en koppling tillbaka till formandet av nationen. Just det han säger, the new nation, conceived in liberty. Ja, och det är därför han använder sig av det här språket, gå tillbaka i tiden och... Ja, men du gör en koppling där man räknar på ett sätt som man inte... Inte ens på 1860-talet så var det någon som... Alltså det här, det här sättet att räkna med skår det var ju i princip utet eh, mm. På 1860-talet, så det är inte så att han är tidsen utan han gör en koppling bakåt i tiden eh, med hjälp av detta. Eh, för att Gittu. skapa förankring. Eh, det, och det vet, ju, det vet ju både du och jag hur, vad det här systemet bygger på. Du, kan ju, du hade precis läst på om det, så du kan ju, det här sättet att räkna är lite udda och roligt. Ja, score. Det stavas ja. som poäng på engelska men det ja. kommer från fornordiskans skåra. Mm. Som är att skåra en träbit när man räknar sig får eller kor. Så jag har 1, 2, 3, 20 får. 1, 2, 3, 20 får du till. Liksom. Det är ju precis det tjugotal man räknar ja. i. Right? <laughs> och, och det vet vi ju några som fortfarande gör. Eller hur? Nu eh. mm, framför det här. Men jag kan veta annat. Det är ju danskarna. Danskarna räknar ju ja, på det här just viset just fortfarande. Just och där heter det snes uh, istället. Ett snes. Sne, ett snes är 20, två snes det är 40 och tre snes är ja, 60 och så vidare. Och så här räknar man mm. uh, i teorin upp till uh, 100. Men man, man säger inte det om 100. Utan 100 säger man 100, precis som vi säger 100. Men mm. i systemet kan man säga uh, fems Alltså fem snes, fem stycken snes. Ja, och, och, ja. Ja, och, och, och för då kunna, alltså alla de här jämna grejerna är ganska enkla att komma ihåg. Alltså att det, det är bara att lyssna på vad de säger. Säger de fyrs, det är fyra snes, tredve och så vidare. Du vet, du vet, man räknar antalet snes helt enkelt. Ett, två, tre, mm. fyra, fem snes finns det. Men det kanske finns fler jag tänker men jag tror inte det. Jag tror man räknar upp till 100. Men och sen så då är det ju mellangrejerna som, som gör att man, svenskar och alla andra sitter och tappar hakan. Det är ju det att man säger ju, man säger ju halvfems till exempel. Och vad är det då? Jo det är ju 90. Det är alltså en halv, tre, det, man tar bort en, en av de här snesen. Eh, gör den halv och tar bort den från eh, fems, då har man 90. Liksom. Halvfems mm. är 90. Yes, yes. halvfirs är, är 70. Och så jag på, vi har ju pratat etymologi, det hur ja. det blir. Det finns oftast eh, systematiska ljudändringar, ett ljud blir till ett annat, man säger K istället för B eller Tror ja. att Snes och Skåra har på något vis morfat ihop ett från den andra? Det tvär... jag, kan inte, jag kan inte säga det alls. Jag, jag vet inte, eller det här bara är... Det är så länge sedan så att du vet att det har tagit olika... Det finns ju sådana här gamla grejer som vi inte säger alls samma eh, som svenska och... Eh, Nej, alltså vi, vi, har helt, vi har helt egna, äh, egna ord för vissa grejer ju, som vi inte alls delat. Alltså, vi har delat en gång i tiden, kanske. Jag tänker att danskarna har ju blivit påverkade av ja. och tyskarna. Vi har ju påverkats jättemycket av tyskar och vi har påverkats av fransmän och vi har påverkats av allt möjligt här. Mm. Så att, äh, och oftast är väl... Det är inte alltid... Ibland är danskarna äldst, ibland är vi äldst med, med uttrycken. Mm. Jag för mig att svenska överlag är ett äldre språk en danska. Alltså mer OG, så att säga. Men att det finns många danska uttryck som är alltså, äldre. Jag tror att fön fönster, eh, som vi säger i Sverige, danskarnas eh, vind alltså, alltså vindöga, eh, ja. window på engelska då, som de snodde av vikingarna. Det är ju det är ett klassiskt exempel, jag tror det är äldre eh, än vårt fönster. Tror. Jag vet att Island säger någonting liknande vindöga faktiskt. Yeah. Ja, men, men så här är det ju. Och sen så vet jag att rolig, det är ju där klassiken klassikern som danska och svenska blir allt förvirrade av. Just det, just det. Men eh, där kommer jag inte ihåg vem av oss som är äldst. Om det är vår tolkning eller danskarnas tolkning som är äldst. Men att det skedde ett skifte ett tag där vi, eh, där vi delade på oss så att säga. Äh, och sen det, händer det ju att ord som låter exakt lika kommer från helt olika bakgrunder. Så det kan vara en slump också. Eh, ja, men det gör det. inte detta här. Det gör inte de här. Rolighet är okay. ett eh, exempel på ett ord som faktiskt eh, har, har skiftat betydelse. Om det är hos oss eller danskarna kommer jag inte ihåg just nu. Men eh, nej, nej, det är roligt med det där. Så att eh, danskarna... Eh, <laughs> jag, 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 jag skulle bara... Jag skulle bara väcka till liv mina minnen om det här och så skulle jag bara kolla med vad farbror ChatGPT sa om det här. Och då, ja. och då frågade jag ChatGPT följande fråga i, häromdagen. Eh, är det så att det här systemet att räkna med skår är det samma system som danskarna har att räkna med? Jag bara ställde den frågan, bara för att se vad ChatGPT skulle svara. Helt ja. helt enkelt tänker ja. jag. Eh, Då svarade ChatGPT, nej, danskarna räknar med tiotal. Ba, eh, nej, det gör de inte, ChatGPT. De räknar faktiskt med 20-tal också, precis som, som de men där. Du, du, så, du men jag inte vet. Att, inte ens AI klarar av danska, så det är faktiskt... Nej, så jag fick ju då berätta för ChatGPT att nej, du har fel. Det är ju faktiskt att de gör det. Och då svarade ChatGPT, ja, du har rätt. Jag ber om ursäkt. Vet bara, så, man kan övertyga ChatGPT om vad man vill, bara man har, med en fas säger någonting till den. Att du har fel, så tar den till sig det och... Ja, men det stora problemet med AI är att den har inget självmedvetande. Nej, jag vet att den inte vet. Men det känns så roligt. Det känns som att pratar med världens mest självsäkra person som ja, ja. när man då korrigerar den bara jättelyckligt tar emot den nya informationen och säger ja, du har helt rätt. Liksom. Ja. Som en labrador. Ja. Det, det, det känns som att prata med en, en jättelycklig hund hela tiden. Det gör det. Ja, ja men tillbaka till talet. Ja. Um, jag gillar ju speciellt, alltså rent retoriskt, äh, mittenbiten när han säger att äh, i en större mening, nu fulöversätter jag lite, mm. så kan, vi, kan inte vi äh, consecrate äh, helga denna marken utan äh, ingen kommer att vinna så vi säger. Då är utan det som spelar roll här är att folk har dött och slaget och sen det över till det viktigt för nationen. Men det känns liksom, där bygger han upp en sån här soldat äh, hyllande, med all rätt fall. Mm. Jag misstänker att det har varit lite applåder då. Det är lite oklart. Vissa tidningsartiklar säger att de har det. vissa säger det inte. Nej, nej, att, nej, Men jag antar att de som stod där varit lite känslofyllda i vart fall. Ja, ja, ja absolut. Jag kan, och, och som du säger innan, det här är ju riktat. Han, han var ju skicklig på att få det att låta som att han riktade till alla i Amerika och inte bara till mm. nordstaterna. Så att, ja. Och det kan jag tänka mig också vara en sån här vattendelare. Att det inte alla som uppskattar det är mitt i kriget. Så att man håller på och bejakar. Någonting som kan vara... Lite... Nej, de vann ju inte för en vet, två, år senare. Senare. två år senare. Att ja. Ja. Det är två år senare, ja. hade ju dött som sagt, eller dött eller skadats, typ 30 000 på vardera sida. Så det var ingen och det är, bara det, det är ju bara det slaget. Ja, exakt. Sammanlagt så dog det väl en vad var det, halv fyra, miljon. Något? Ja, precis. Det var ett blodigt slag. Det finns ju uh, filmatiserat, det är en massa mer eller mindre bra jag hittade en riktigt ett hemskt bild som heter typ krigets frukt eller någonting. Och så ser man soldater från någon, någon sida ligga och ser alldeles inte levande ut. Om man säger så. Ja, det, ja. Den är väldigt, är svårt att beskriva men den är väldigt tung. Ja, ja det här är ju ett av de, sista, eller ett av de första förlåt, skyttegravskrigen. Um, har jag förstått så, på många sätt. Ja, det för, den här pickets charge där sydstaterna rusar framåt, då blev de riktigt nedskjutna. Mm. Men det var inte enda tillfället. Det dog ju typ en ovanlig mängd generaler och annat läst också, inte bara soldater. <laughs> ja, precis. Ja, nej. Det är en brytpunkt när man går från gammal krigsföring med mm. kolonner som ska dirigeras på ett papper till, till att man faktiskt försöker vinna <laughs> kriget på riktigt istället med, med vad är egentligen smartast ja, jag att göra. Vi hade ju haft gevär eller liknande och kanoner ett tag, men här var det liksom verkligen full out. Mm. Fullskaligt våld på den, den måtten. Ja, precis. Ja. Ja, nej, det är brutala grejer som man får hoppas att de undviker eh, att upprepa igen. Ibland undrar man i USA, det finns ju många sådana secession dårar som fortfarande vill bryta upp landet i två delar. Liksom. Så att, jag tror inte De skulle inte ha en chans. Nej, om det, de det skulle inte. De skulle vinna så, så kommer de att förlora på det. Så det, spelar ingen... det, är de, det som skulle vara lite oroväckande det är ju om någon gruppering i amerikanska militären får för sig att stödja mm. en, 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 ena sidan. Då är det lite otrevligare. Ett gäng generaler i Texas eller någonting får för sig att... Jag tror, jag tror de har tänkt på det faktiskt. Jag förstår hur du tänker men amerikanska militären är ju väldigt att mm. du är... Du tillhör militären nu och presidenten och tänker inte på något annat. Men du har rätt det skulle vara en katastrof. Faktiskt. Ja, jag är lite sådär bekymrad också. De har ju samtidigt är, är, lärt sig i USA ganska hårda vägen att man får inte lov att bara följa order blint. Eh, det är ju en sån här grej som skiljer dem från, Nej, från många andra krigsmakter. Deras ed säger väl att konstitutionen är där de är först eh, skyldiga blik, plikt, så att säga. Mm. Jag. Ja, ja, och aldrig följa order blint, helt enkelt. Det vet jag är en sån grej som eh, de fått itutat sig ganska hårt. Så att det är ju det där, att eh, om du får order till ditt eller datten och du inte gillar det så kanske de skulle kunna få sig grejer igen. Alltså det räcker ju med som sagt ett par generaler, få för, för sig att nej, mm. nu, nu har vi en felaktig, felaktig president här. Som inte Men det följer. har ju sina fördelar. Du minns väl han, Petra på ryska sidan? Be vem tänker du på nu? Jag minns inte vad han hette i förnamn, vilket borde kunna. Äh, det var ju under, under kalla kriget när Ryssland fick signaler om att USA hade skickat iväg alla kärnvapen. Ja. En, en enda person, Petter och någonting, tänkte att men det här måste ju vara bullshit. Så han, han höll sig kall och hade han inte gjort det så mm. hade vi inte suttit här idag. Ja, det där var nära världens totala undergång, kalla kriget. Det var, det var det inte första gången heller. Nej, men det var... <laughs> nej, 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 det är absolut. Men det var, det var verkligen en tid med mycket... Mycket fara och färde. <laughs> så jag tänker det måste ju finnas lite så här, bara för att en general får order om att unleash hell så måste han ändå kunna tänka själv. Det är på gott och ont. Skulle jag säga. Ja, alltså det är sådana här lägen jag hoppas att det finns ett deep state någonting, någonting bakom kulisserna. Så alltså om en galen president, eh, inga namn nämnda, eh, får för sig att han plötsligt ska eh, göra någonting eh, så kan han kanske inte göra hur mycket som helst, även om han Nej. på papper ska kunna göra det. Så kanske det finns, något. då hoppas jag att det sitter några sådana här med lömska typer i kulisserna och går in liksom. Lite Illuminati, lite sånt som går in och bara säger Nej, vänta nu här, du ska inte få starta kärnvapenkrig just nu för det vill vi inte riktigt. liksom. Nej, jag har ju bilden, kanske inte konspiratoriskt, att det första som händer när man blir president är att man går in i ett rökigt rum med män som inte finns och, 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 och får berätta dem hur det ligger till. Jag vet inte om det är så. Du, vet, du menar NVO, New World Order-grejset? Nej, jag vet ja. ingenting. Nej, du Brandom vet ingenting. <laughs> Presidenten känner sig väldigt liten om man säger så när han kommer ut. Ja, men jag, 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 jag tänker också det. Jag, jag hoppas ju också liksom så. Eh, men det är ju ett te, tecken på att det inte är så. Eh, tyvärr. Mm. Det är ju det faktum att vi precis eh, för några år sedan hade en, en viss herre som mm. inte verkar vara speciellt lätt att styra över och bestämma över nej, nej, och nej, säga nej, åt nej. saker och ting. En viss herre som Tycker att han är Guds gåva till mänskligheten vad gäller att bestämma över, över dem. Han är Nej, alltså. ju, jag har väldigt svårt att tänka mig där med att det finns några större hemligheter. Och finns det hemligheter så höll de hemligheterna från den här herren också. Alltså, det tror jag faktiskt. Ja men alltså det finns ju alltid att han åker förbi en kulle i Texas. Så att, du vet. Ja, jo absolut. Men det är också risken du vet, att göra så idag i dagens läge, det skulle ju, yeah. då blir det ju, pyr det ju i systemet. Jo, jo, herregud, herregud. Jag såg förresten en seriestripp på nätet om det där som sa att det finns inga aliens i Roswell, för då hade den här presidenten ja. talat om det för länge sedan. Så. Jag tror också exakt så, jag tror exakt det. Eller rättare sagt, och finns det så har han inte fått tillträde till att titta på det. Därför att jag, så därför, det är jag inte säker på att... Alltså... Ja, det är jag inte säker på att det automatiskt skulle vara den här grejen med män som bjöd in, en, bjöd in honom i ett rum och berättade hur saker och ting låg till. Jag tror, inte det, jag tror inte det systemet skulle kunna funka, för det skulle vara fullständigt livsfarligt. De kan aldrig veta vad det är för president de har att göra med, så att säga. De, de kanske bara tänkte, vi låter dem leka så det löser sig. Det löser sig. Ja, absolut. Och, och skulle Trump säga, ja, bara så ni vet, jag vet om att det finns aliens, jag har sett dem själva, då skulle ingen tro på det. Det är ju grejen också, det skulle ju vara ganska... Ja, nej, herregud. Han är, låt oss säga att han inte är världens pålitligaste man. Å andra sidan visst, hans, vad de nu kan vara, 40 miljoner fans. De, finns ju risken att de tror på honom, vad han än säger. Liksom. Jo, men vad spelar de för roll? Om du ja, ja, det? ja, politiskt gör de ju tyvärr rätt så Jag mycket. Det det, vem är deras presidentkandidat? Republikanerna just nu. Det är ju faktiskt han, ganska rådan. Ingen mm. vågar säga någonting. Och ifall någon lyssnar som är amerikan så... Idiot förklarar just halva Amerika, men det har inget med saken att Ja, det, det gör vi, och jag kan väl säga att jag är inte är jättefan av andra sidan heller. Jag tycker inte de gör ett suveränt Nej. jobb heller. Så det handlar inte bara om att basha eh, Trump eh, enögt, utan i det här fallet så är Nej. det ett land som har mycket problem på många punkter. Eh, ja, men politiskt. Biden har verkar ju mest, jag vill inte säga gaggig, men Verkningslös i Ja, och han är inte den fantastiska good guyen heller som eh, mm. naturligtvis. Det har de, de de är mycket bättre på kanske att framställa sig som att de gör bra saker. Men det är mycket mer det här, den här kalla kanske, vad ska man säga, kyliga på, på distans. Man trycker på en knapp och skickar iväg en, en mm. liten eh, drönare som dödar någonting istället för att man, alltså det är mer jag den där. Inte... Ja, Obama var rätt bra på drönare vill jag minnas. Ja, han utvecklade ju det mycket. Sen om det beror på att drönartekniken exploderade under hans tid eller om det var han som, så att säga, men det var visst, det, var, det sägs att han låg bakom en 5000 eller någonting sådär. Inte personligen mm. då. <laughs> men att han, att han alltså under hans mandattid så att USA gjorde en, en, en i storleksordningen 5000 eh, Men drönar. han var väl lite Trump, han också, fast Liberalernas Trump. Mycket personlighetskult. Jag, ja, jag visst är det så. Och sen tror jag att rent personlighetsmässigt, att alltså det, det, det här är spännande tycker jag man lätt blir blind av hur en människa är som person, versus mm. vad de egentligen eh, står för politiskt. Det sägs ju till exempel att eh, Obama är en, en väldigt trevlig person på många sätt och vis, men han är jättejobbig i diplomatiska situationer, för han, han kan inte med att vara diplomatisk. Till oh. exempel. Mm. Han har väldigt svårt för folk som inte tycker som honom. Eh, ja, men det, det kan jag ja, Medan Trump är ju, sägs vara Eh, skickligare i vissa grejer, därför att han är så övertygad om att han, att han är vän med allt och alla och skakar hand med allt och alla, så att han tror oftast att, att han har koll på läget och mm. vidare, så vidare. Så att han har ju en förmåga att eh, ändå inte kanske köra över så många som man tror, alltså rent eh, diplomatmässigt. Nej, jag, jag har ju, han sa ju hela tiden saker som Putin eller någon arabisk furste, min bästa vän, liksom. den här tyrannen älskar mig. Ja. Man <laughs> ja, precis. Det är klart man gillar han om man är, jag vet inte, någon Ja, och det är ju också känt till exempel, apropå människor som eh, George Bush den yngre. Han sägs ju mm. ha varit jättetrevlig privat. Eller varit, han lever ju alla säger Att han ska ha varit extremt trevlig privat. Eh, alla säger att det är få människor som är mer gästvänliga och sympatiska om du, när du träffar honom privat. Men å andra sidan, sen startar han ju krig i Irak och där det kanske dog upp mot en miljon människor eller någonting, om man räknar. Liksom. Ja, den där historien är ju väldigt, vad så man säga, manufactured, så vet jag fattar saken, utan att ta, ta på mig nu. Ja. Så det att, fanns ingen egentlig anledning att gå in där om man säger Nej, så. Det, det, det var väl inte genomtänkt, kan man väl säga, äh, bästa fall. Förutom att oljan kanske ville styras över. Jo, men de här massförstörelsevapnen har ju ja, nej, nej. sin frånvaro. Det kan ju ha, det kan ju ha funnits, men för att, jag menar, Saddam var ju trots allt använder ju sådana saker, men nej, absolut. Nej, och inte ja, att, han... att Saddam var en mysig inte hans söner heller, men sen om det behövde dömas för Irak, för den saken vi kan ju, han... man, man kan ju ibland konstatera att ibland är det helt okej okay med en diktator som styr, därför att alternativet är ju ibland inbördeskrig, kaos och så vidare. Syrien är ett rätt bra exempel på att USA var där och nu, ajabaja Assad, du är ingen bra människa, dig ska vi stoppa mm. och sen så råkar man indirekt och egentligen hjälpa rena IS-falangen. Eh, och sen så ställer det till sig, så, så blir det inbördeskrig och sen så... Uh, så går Ryssland ja, in i hela... Spritt, man och, ja, det det var ju också därför Trump vann delvis. Det är ju en sån grej som inte alla här i väst, eller i resten av Europa tänker på. Det här är ju en jättevinnande faktor för att Trump vann valet mot Hillary Clinton. Därför Hillary Clinton flexade ju jättehårt i Syrien och sa att inte en fot ska Ryssland få lov att flyga här över mm. och diktera någonting. Och direkt efter hennes tal så sjönk hennes popularitet med en 10 procentenheten och sånt där. Jävlar. Det är en sån grej som amerikanerna la märke till att åh oh, nej, inte en människa som vill starta krig med Ryssland nu också. Mm. Så att du vet, det där är amerikansk politik är lurigt. Väldigt mycket lurigare än vad jag tycker ibland det skildras i svensk media. Vi vill ändå förenkla till att dumma rednecks röstar på Trump för de är allihopa rasister och, och så vidare. Medan de andra snälla bildade människorna ute vid kurserna, de, de har liksom inga fel för sig direkt. Det Nej, andra... jag vet ju att de här rednecksen som du pratade om, de känner sig ofta bokstavligt och bildligt överflygna av lite mm. halvsnobbiga kuststatsmänniskor. Som ser och det, på är ju så, ja men det är ju så, det är sällan en vinnande koncept att kalla en människan en idiot. Och tro att du kan få <laughs> övertyga den om att den ska, ja, du, du är en jävla idiot. Och om man håller på så tillräckligt mycket så kommer människan, oavsett vad du säger till den sen, blir tvär och eh, motsträvig. Mm. Och det är ju lite grann den effekten vi har sett med demokraterna. De har kallat folk ute på landet idioter lite för många gånger. Så att mm. oavsett vad de än gör så har de en väldigt svår uppförsbacke. Eh, för de har heller inte levererat naturligtvis jättemycket grejer som amerikanerna ute på landet vill ha. Då har man ju den här grejen som ligger och pyr. Sydstatsgrejen versus Nordstatsgrejen. Den är ju så tydlig att det är olika intressen och olika världar. Eh, och demokraterna nu idag är inte jättebra på att hörsamma den här Sydstatsvärlden, kan man ju säga, fortfarande. Det är, är, ja. Men sen är det du, inte... Bara, inte bara att Nordstat, ja. eller att de andra är bra på hel det heller. Men du vet, de är bättre på att få det att låta som det. Mm. <laughs> Så, ja. Men vad skulle... Du sa, om vi återgår till... Ja. Uh, the gettysburg, Address, gettysburg ja. Det, uh, sku, Kommer du på något tal i, ska vi säga, modern tid, 1800, äh, 1800 1900 framåt, som har samma och kompaktighet? Jag, jag, skulle, jag, jag kan inga tal så, vad de heter eller någonting, de har väl inga namn, men jag skulle vilja säga att eh, som inte är speciellt emotionellt och så vidare, då blir det väl att man pratar om sådana här människor som Obama och sådana, när de håller tal, för att deras sätt att hålla tal påminner ganska mycket om det här. Eh, jag skulle inte till exempel säga att han påminner jättemycket om det, vad heter han, eh, Martin Luther King, därför att hans är ganska emotionellt tal, eh, hans stora berömda tal. Det, det är ett annat sorts tal, också väldigt snyggt, men det är ju betydligt mer känslomässigt laddat, känslomässigt framfört, framför i, och så vidare. Jag kan inte tänka mig att det var superkänslomässigt framfört av den här långa herren med hög hatt. Han var nog ganska... Nej, mässig. han säger ju dessutom ha varit sjuk, och han, när man var sjuk, han fick senare ett utbrott av... Jag bort, som ett sånt, ja, bort... du ett dyfteri eller något Såklart att det ska vara en så gammal sjukdom som ingen har idag. <laughs> inte här eller Nej, med. men han stod tydligen ja. och var svettig och då, sen när han ja. åkte hemma i sitt tåg så lär han ha blivit riktigt jävla dålig. Ja. Så han hade väl ingen större, vad ska man säga, nu ska jag ta i från tårna direkt. Kör. Nej, det, det behövdes ju inte på den här tiden. Därför att du vann ju inte, du vann ju, du vann ju faktiskt val oftast på hur mycket du syntes i tidningar och, och dina, alltså, mm. din, alltså, så din personlighet var ju väldigt oviktig. Så när radio kom och började dyka upp och bli en faktor så vet jag att det, folk blir oftast chockade över hur deras presidentkandidater och så vidare lät och <laughs> sådana saker och att det var inte, folk tyckte det var liksom, Ibland liksom helt, alltså <coughs> den här människan kan ju inte rösta på, den låter ju inte klok. Liksom. Alltså... Nej, jag jag ja. vet en parallell där, när japanerna första gången, ja. när de flesta japaner hörde japanska kejsaren säga att vi har förlorat kriget. Då hade de, typ nästan ingen hört dem tidigare, och han pratade en mer arkaisk form av japanska. Så det var en riktig kulturkrock, även i Japan. Ja, precis. Ja, ja, nej, nej, så. så är det ju. Så jag skulle vara kul att veta hur han lät, men jag kan ju tänka mig att han lät ganska träg. Ja, jag tänker med våran kung, fast mer 1700-tal. Ja. ja, alltså väldigt reserverad, det är inte mycket starka känslor, det är inte... Nej, det är... Nej jag har bara svårt att se det. Alltså, det här är en byråkratisk herre, akademiker, väldigt reserverad. Det måste han bara ha varit. <laughs> Ja, det går ju historier omkring om att han skulle ha fällt träd och hållit på. Men han var, han var, han var i vart fall en riktigt skicklig boxare vad jag fattar. Så han kan inte Aha. helt trög. Okej. Plus han det. var typ 8 eller någonting. Så att han är nog en imponerande figur ändå. Ja, ja, ja. <kör> ja. Jo, absolut, absolut. Ja, har du något mer att tillägga till talet? Nej, jag tänker vi får väl bara säga att nästa vecka kommer så byter vi riktning kan man säga. Det gör vi. Ja, nej, det, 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 är faktiskt, det är faktiskt denna veckan. Eh, slutet på denna veckan. Ja, jo, men nästa... Nästa avsnitt, nästa avsnitt. Ja, precis. Vi, vi, det är inte alltid vi håller oss till våra interna kronologi, om så. Nej. Det, varför ska det vara enkelt för? Nej, nej, absolut nej. inte. Nej. Äh, men ja, då ja. Äh, rundar vi av med äh, gettysburg och Vi rekommenderar folk att gå in och lyssna på det. eller någonting, För det finns överallt, eller läsare. Det. Det det ja, är inte vi långt. kommer att lägga ut det på våra sociala medier ja. också. Det är så kort så. Så, så absolut så. Ja, yes, yes, yes. men... Äh, då säger vi farväl från biblioteket igen, helt enkelt. Det gör vi. Ja, adjö. Adjö.